hjärtligt, hjärtligt välkomna till Stay Connected. Äntligen är det den 20 maj. När man jämförde introverta, extroverta och ambiverta så var ambiverta de absolut bästa på att sälja över telefon. De hade precis rätt balans mellan att lyssna och att prata. Att vara extrovert innebär för det mesta att man är sig själv hela tiden. På gott och ont. Har du en dålig dag så får dina kunder ofta en dålig dag också. Därför att du är dig själv. Introverta människor har ofta ett skal. Och jag ser inte det som något negativt. Jag tror att vissa djur har bara skal och det ska nog bara vara så på det viset. Digitala invandrare och digitala natives. Addicted to social media. Man är alltså egentligen helt enkelt fast på det. Många sover med mobilen halv arm från sig. Ja, ni är rätt i sanor här inne också. Vi är på väg in i det Marshall McLuhan sa, nämligen att integrera teknikerna in i våra egna kroppar. Idag tänkte jag prata lite grann om digital driven beteendeförändring, eller det som många kanske kallar den digitala transformationen. Och hur påverkar det oss som människor och individer, både som konsumenter, som privatpersoner, men kanske inte minst som medarbetare då? Och hur påverkar det här oss som företag? När man ställer frågor och man planerar för att man ska göra en förändring av sin företag så är oftast kultur och värderingarna någonting som man står på. Det är basen. Det är det som man kan luta sig tillbaka till. Att vad är vi för företag egentligen? Vilka värderingar har vi? Vilket typ av arbete är det som driver er verksamhet framåt? Som skapar lönsamhet? 85% hade sagt att det är teamarbetet. Det här är det inte många som vet. Att Sverige faktiskt har den högst andelen arbetande kvinnor överhuvudtaget. Så det betyder alltså att vi har ett fantastiskt kompetensunderlag. Så det går inte längre att argumentera för att det saknas kompetens och att det är därför inte vi får in fler kvinnor och bättre mångfald i ledningarna och styrelserna. Och så kan man ju fråga sig, ja, men vad säger det här att kvinnor är bättre ledare än män? Nej, självklart inte. Det är inte det vi står och säger här, utan det handlar om hur oerhört viktigt det är att ha ett mångfald i lagbyggena, i våra organisationer och ledningar. Det handlar om att få in olika perspektiv, olika erfarenheter, olika bakgrund. Så det är alltså inte bara män och kvinnor, utan mångfald generellt. Och det skapar mer lönsamma organisationer. Ni ska leta upp någon som ni inte känner och ställa er mitt emot. Vad är det viktigaste och på vilket sätt kan vi påverka kunden när de då kommer till insikt att de faktiskt borde titta på den här produkten eller tjänsten eller vad det kan vara för någonting? 2,5 år så tog jag mod till mig och gjorde det modigaste jag tror jag gjort i hela mitt liv. Jag ringer då upp PR-chefen Johan Markopoulos på Rymdstyrelsen och säger som det är. Hej, jag heter Mikael Genberg. Jag har hört att ni ska åka till månen. Jag skulle hemskt gärna vilja sätta upp ett rött hus med vita knutar på månen. Jag tänkte man kanske kunde få följa med. Men det handlar givetvis allra mest om vilka barriärer har vi i våra inre. Vilka röda hus besitter vi själva? Så vilket är ditt hus på månen? Mats, du har ju varit deltagare idag här på Stay Connected. Hur upplever du dagen? Det har varit stimulerande och fyllt av glädje. Det känns som att man tittar framåt i de här sammanhangen. Och även om man jobbar i väldigt små organisationer så kan det här vara riktigt nyttigt. Jag ser det här framförallt som en stor inspirationsdag och det har det verkligen varit. Så jag bär med mig speciellt är det här att ha mätbara mål. Att det är en av nycklarna till framgång. Det gjorde stort intryck på mig.